God dag, herr Persson. Era provsvar ger vid handen att ni lider av en mycket ovanlig sjukdom. Mycket ovanlig. Mongolian VD. Och det enda vi kan göra, det är operera bort alltihop. Operera bort? Men finns det ingen medicin? Finns det ingen spruta jag kan få? Tyvärr, herr Persson. Det enda som gäller, operation. Ja, jag måste nog tala med en annan doktor också. Ja, gör gärna det. Men operation är det som gäller. Ja, herr Persson. Ni har drabbats av en mycket ovanlig sjukdom. Mycket ovanlig. Mongolian VD. Svenska doktor. Bara operera. Tjäna mera pengar. Operation onödigt. Det var skönt att höra. Om 3-4 veckor. Den ramlar av själv.